Vilken är funktionens värdemängd? Alltså mellan vilka värden kommer, eh, kommer funktionen att variera mellan? Och Här så ser vi det att om jag har negativa x-värden så tar jag dem i kvadrat. Det blir ett positivt tal och så multiplicerar jag med 3 som också blir ett positivt tal. Om x är en nolla så får jag 0 upphöjt till 2 som är 0 gånger 3. Det blir 0. Men tar jag positiva tal här så blir det ju också ett stort tal. Så den här funktionen kan aldrig anta negativa värden. Men däremot så kan den anta värdet noll som lägst. Så svar här på värdemängden. Det blir då alla X som är större eller lika med 0